Sticken nu, det finns inte en plitt där ute. Ja, vad väntar vi på? Men vi sa att vi skulle spela först och sticka sen. Ja, vi sa det faktiskt, eller hur? Men fan, om vi har chansen måste vi ju sticka. Hela jävla kulturen lite här. Man börjar undra vad fan man är sig in på egentligen. Hur känns det? Känns det bra? Det är bra att ni är nervösa, det ska man vara. Ni fixar det här. Lita på mig. Sätt på er nu hörni, det är snart dags. Ni är bäst. Och så står man bara här. 357 om jag hade en mack. Är det jag nu? Ja, snart. Ja, nu ska jag gå ut. Om jag hade en Magnum 357. Jag är inte rädd. Bry dig inte om dem. Skit i dem. De finns inte. Vilka då? Äntligen över. Vilken idiot man är. Om jag hade en Magnum 350 skulle jag ända. Vad fan är det? Om jag hade en Magnum 357 i min hand skulle jag ända ditt falska leende! Om jag hade en Magnum 357 i min hand skulle jag ända ditt Diego! Diego! Ja! Kom igen då, fan! Du ska in snart! Nej, det går inte. Men det gör det ju visst det. Nej, skit i det bara. Ångra med sig, nu sticker vi bara. Va? Varför fan folk till den? Men varför det? Men fan, här, sätt på de här skorna nu för fan. Nej, för fan, glöm det alltså. Jo, men kom igen, sätt på dem. Ingen vet. Ingen vet vem jag är. Ingen vet vem jag är. Eller var jag kommer ifrån. Eller var jag kommer ifrån. Borta! Du ser, man kan kalla mig vad som helst. Det är det som är friheten. Du är rädd, säger du. Tror inte jag är det? Vad händer nu? Ingenting. Bara resten av våra liv. Det är allt. Ja. Det är allt. Ja!
Vilket jobb jag är. Har inte varit helt lätt i alla lägen, om man säger så. Jag ser att det gick. Jag visste det. Jag visste att det skulle bli bra. Andrej, snabba på för helvete då! Diego! Diego! Kom här, Diego! Andrej! Andrej, kom här! Hallå. Costas. Diego. Kom igen. Cuídate, André. Följ inte med oss. Skärp dig nu! Nej, men jag har ändrat mig. Jag kan helvete! Fattar inte det? Fattar, stanna bilen! Stanna då! Sluta! Fattar lite att vi inte kan göra så här! Idiot! Fattar lite det att vi inte kan... Jävel! Fan, det går ju inte! Han har ju rätt. Har du sett dem? Nej. Alltså, vilken jävla idiot jag har varit. Hillary. Alltså, det här är det dummaste jag har hela mitt liv. Jag måste gå ut och prata med dem. Jo, jag skulle vilja säga en sak. Tyvärr är det så att... skådespelarna... Jag vet inte riktigt hur jag ska uttrycka mig, men... Skådespelarna, de... De har inte... Bra.